fick lite kast där borta. Jag undrar om han har problem med en drivare där borta. Och så krokar Hagelin och han är uppe rejält. Villa håller ledningen. Ja, Lundgren är det som tar sig upp på tredje. Vill vi tajta bakom den här ändå. Lundgren som tar till det. Så har vi Lundgren där borta. Det har varit en och ett kvarts varv där igen. Ja, det var väl Tobias. Han får ett litet touch bakom henne. Blir attackerad på insidan där borta och kommer väl få släppa en placering eller? Ja, nu kommer det attackera. Det kommer Karin tillbaka in mot insidan där borta och kommer väl Levin hålla det där. Ja, han går sida med sida mot Kevin Kuhn där. Tror vi får öppna upp en lucka även för Jakobsson som åker förbi. Och så har vi rullning längst bak i fältet. Här kommer en grann och som lägger sig på sidan här. Ja. Samtidigt som Edolf kommer ner. Och så går den i vallen lite på vägen ner. Men inbaggen, då kommer Solandro på innersidan. Då är det skift i ledningen och vänden drar ju nytta upp det där. Men för kappen så han har fortsatt upp. Så tittar vi på Fia. Lindqvist är upp mot andra platsen. Norrlands KV på en tredje. Men det här gjorde ju på ledningen här. Ja. Lite stök och bök längre bort. Det är Tommy Andersson som är stående som frilång. Skulle bli lite kalabalik där för det såg ut att kunna tjorva ihop en och lyckades lösa upp de där knutarna. Samtidigt är det attack i kampen där bakom om tredje platsen och då har vi en bil som hamnar på tvärsidan där borta. Var det Eriksdotter där? Ja, det stämmer bra det. Ja, den frågan om det är Lidin kan jag säga, men det är väl Tom Larsson som tar ledningen. Det blir på andra, vi har... Och så får de tag i bakarna på han, till är borta. Ajajaj! Och har vi istället Oliver Lundgren upp mot ledningen för Erik Ljunggren på andra platsen. Vi ser han är för Norsjö mot en andra plats. Fransson sen på tredje platsen får lite tvärkast och blir stående. Ja, så är det Arrhenius som var inblandad i det där också, var ståendes kvar också. Fråga inte om man ser plats, jag har... Vad hände det? Jag såg hur han vek iväg. Ja, högerdäcken såg jag var roligt. Lite tron. Vad gör du? Ja, han går runt och han lägger sig mitt i spåret.
Martin om det där. Jörngren vill vara med i matchen också. Kommer upp emot andra platsen här. Ja, lägger en saftig resida här och tar sig upp på en andra plats där, Erik Jörngren. Ja. Där är Karlsson upp i ledningen. Men Bergqvist kommer ändå ner och bibehåller ledningen. Då är det Bergqvist i ledningen alltså. Mm. Och det är rullning ordentligt. Det är riktigt, riktigt. Andra plats. Och så har vi en rullning. Hysing oss på en andra plats. Det är Timan som är stor. Och tyvärr då så har vi bil kvar här, Emil, i form av Emilia Sjöstedt. Ja, så är det. Och så ställer vi oss på tvären där också. Det är väl Molly Fransson som... Ja, och där är det nog färdigkört för Franssons del. Kolla på det här nu. Kan de komma ner för Jonsson? Kommer det inte göra. Man är rätt helt upp till den där tredje platsen, Emil. Ja, faktiskt. Nu börjar jag bli lite imponerad här. Samtidigt som vi kör på svaret. Valfridsson går upp i vallen, kan han parera? Ja, kolla, det där var strångt gjort utav Valfridsson. Ja, det kan man. Ja, sista straffen, det var precis. Nej, de fastnar lite i kaoset som blir det. De måste få en fjärde plats. Linda Abrahamsson på andra.